Nu ska vi hastigt och lustigt byta ämne Nyhetsmorgon från sport till den mexikanska solen. En gång i tiden var Acapulco ett flärdfullt turistmål för Hollywoodkändisar som John Wayne och Dean Martin. Ett paradis där självaste John F. Kennedy firade sin smekmånad. Men stadens naturliga läge, som en mellanstation för kolumbiansk kokain, har förvandlat den till en farlig plats. Gängkrig, rivaliserande drogkarteller och professionella kidnappare härjar nu i Acapulco, som sedan 5 år räknas som Mexikos mordhuvudstad. 23 000 mord anmäldes i landet under 2017, det blodigaste året någonsin. På torsdagen utfärdade det amerikanska utrikesdepartementet en resevarning gällande 5 mexikanska delstater, vilket jämställer dem med krigszoner som Syrien och Irak. Många svenskar har Mexiko som en favorit bland soliga resmål. Men frågan är hur länge den bilden kommer bestå. Vi har med oss Kajsa Bosang, resejournalist här i studion. Men nu ska vi direkt till Mexico City där vi har Åsa Velander som är frilansjournalist på plats. Åsa, hur har reaktionerna varit i Mexiko efter den här varningen? Inte jättestarka skulle jag säga. Naturligtvis det har uppmärksammats i nyhetssammanhang och sådär. Men en stor taktik från framförallt president Enrique Peña Nieto och liksom nationella politiker är väl att prata så lite som möjligt om våldet och låtsas som att det inte finns. Men det som man har gått ut och sagt är framförallt turistmyndigheten som har varit noga med att stryka under att de stora turistmålen i Mexiko omfattas inte av de här liksom fjärde klassificeringen som är då den högsta klassificeringen. Och har även varit tydliga med att statistiken som man grundar de här bedömningarna på handlar inte om brott begångna mot turister. Nej. Men alltså 23 000 mord bara under förra året. Och samtidigt så vet vi att det gnisslar lite mellan USA och Mexiko just. Att det finns lite politik i det här muren och annat och sådär. Ska man ta med det i beräkningen också kanske? Det ska du nog fråga någon annan om. Men självklart, det är känsligt. Det är många saker som är på gång. Det är muren, det är NAFTA-förhandlingar. Det är klart att alla sådana här utspel eller bedömningar naturligtvis spelar in i det. Men som sagt, på nationell nivå har det varit ganska tyst skulle jag säga. De reaktioner som har kommit har varit snarare lokala politiker som känner att deras regioner eller kommuner riskerar att drabbas av det här. Borgmästaren i Acapulco just till exempel har gått ut och sagt att det är en orättvis bedömning och att Acapulco minsann inte är farligare än Cancun eller Los Cabos som är andra stora turistorter som också har varit utsatta för våldsdåd. Och så varför ökar våldet? Ja, det finns flera förklaringar. En stor förklaring är naturligtvis knarkkartellerna, deras utbredning och maktspelet mellan dem helt enkelt. Det som analytiker ser och pekar på är att flera av de här kriminella grupperna, knarkkartellerna, har delats upp i mindre fraktioner eller det har uppstått mindre fraktioner av kriminella gäng och grupperingar och att de har blivit allt våldsammare. Sen är det lite på var också handlar det om på vissa håll, till exempel den här mytomspunne ledaren för Sinaloa-kartellen greps 2016 och det ger också utrymme för ett nytt maktspel mellan de som vill ta hans plats eller ta liksom andelar. Tack Åsa, så länge. Häng kvar lite. Kajsa, hur populärt är Mexiko för oss svenskar då? Det är väldigt populärt. Ja. Det är ju på topp 10-listan generellt i det här tiden på året. Och tittar man på charten så är det snarare topp 5. Mm. Så det är ett av våra största och populäraste resmål. Ungefär 40 000 svenskar beräknas åka till Mexiko. Men hur farligt är det för oss svenskar att resa dit då? Det är väldigt svårt att säga, men generellt kan man ju säga att det som ni såg på kartan, det är ju i de här staterna som det varnats för, det är ju inte våra turistdestinationer, de ligger ju inte där. Utan de flesta är ju på den här Yucatan-halvön som det inte varnas för. Ja, men alltså svenska myndigheter, alltså ibland går ju UD, då utrikesdepartementet, ut och kan varna eller komma med olika förhållningsstolpar och hålla sig till. Har man sagt något om Mexiko?
Så här är det. UD avråder inte från att åka till Mexiko. Det finns ingen sån avrådan överhuvudtaget. Däremot så bör man alltid gå in och titta på vad UD säger. Det finns alltid rekommendationer hur man ska bete sig och i vilka områden som det kanske är säkerhetsbrister och så vidare. Så där kan du alltid gå in på antingen ladda din appen UD Resklar eller gå in på swedenabroad.com. Och där finns det en sammanställning av platser. Mm. Där är de här 5 staterna med. Det finns 13 stater man pratar om där man särskilt försiktighet ska råda. Och lite grann hur man ska bete sig. Mm. Men de som kanske känner sig lite osäkra ändå och har bokat sin resa, vad gäller där? Kan man boka av för att man är rädd till exempel, Kajsa? Nej. Alltså, så länge ingen avrådan gäller så har du precis samma avbokningsmöjligheter som vid vilken annan tillfälle som helst. Då får du titta på vad du har för reseförsäkring eller vad du har för avbokningsskydd och sådär. Så att finns ingen avrådan så finns ju egentligen heller ingen anledning att vara rädd. Ska du till de här områdena så ska du egentligen inte, då ska det inte betraktas som farligt. Mm. Du har ju själv varit i Mexiko, turistat. Jag har varit i Acapulco. Ja, hur var det där? Vad är ditt intryck? Jag var inte rädd. Nej. Nej. Men sen är det ju också så här, det är viktigt att tänka på hur man uppför sig när man är iväg. Och det är också lite grann så här, var lite street smart. Alltså, gå inte ensam i mörka gränder. Nej. Gå inte till områden som du inte känner till. Ta reda på, fråga gärna hotellet om vägval. Mm. Ta inte en taxi bara hoppa in på gatan, utan gå till specifika taxistationer. Vifta inte med pengar, värdesaker. Alltså, lite common sense egentligen. Ja, det gäller ju överallt i princip. Ja. Ja. Tänka till förstås. Åsa, vi vänder ut till dig igen. Delar du Kajsas bild av svenska resandet till Mexiko? Ja, det skulle jag säga. Absolut, precis som hon nämner. De stora turistmålen, det är samma sak som turistmyndigheten här går ut med. De stora turistmålen är inte inkluderade i de här områdena. Och Mexiko är ett stort land och det skiljer sig väldigt mycket åt i olika delstater. Och det enda liksom riktiga så turistmål som är med är ju som sagt Acapulco, som ni har nämnt en hel del. Tack snälla för att du var med oss, och du också, Kajsa. Bra att reda ut lite frågetecken kring det. Mm.